plus by till day. I say that they clone or they braille, so you can do trial and unboy they clone or you unboy they braille. Magnus, hjärtligt att lucka. Och det är det jauna när man hör folk vid måltiden. Men vi blommor och vi klappar och vi flöggor och så vidare. Men ta en svimjare vinner en av norrländska guldmedaljer till en norrländsk mästerskap, så tycker vi det är nog folk som inte då är skilja hur störst det är i verkligheten ner. Hur gott nivå är svimjningen ner i norra London. Och det är att du skulle vinna en kapping, Magnus, det var helt fantastiskt. Jag vet gott att på avtun att du skulle vinna trutsjär. Det här blir nästa fjärnar. Det här blir till en av dem. Det är fantastiskt brakt och så inte glömma att svimjningen till en av de fav, ordlig och brunalig utrattargrejningen. Frälsar utrattar och svimjning och allt annat kommer att han ha. Och det är helt fantastiskt. Och det är inte mindre fantastiskt att ha stäget vid sugen och in i ute och se vad det har hänt i hans svimjningfälle i sista 2-3 åren. Det är helt fantastiskt. Och jag givet sig ju i och tycks att minnas lite att Magnus hever 25 gånger efter svimjningen. Minst. Så det är nästan bara fantasier och ambitioner som sätter gränserna. Och jag är helt säker på att det är nog var sådana löter att säga att man ska komma och ta emot det där kommer hem efter. Och jag kunde gott också med tiga samma vid mig, råpte en ett trufalt livet, men hese för Magnus och han har semifälla. Ta i lunge livet! Hurra! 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 Och sådalanga! Hurra! Thank you.